Under onsdagen finns ett högtrycksområde med rätt så varm luft här vid brittiska öarna. Norr därom lågtryck med kallare och torrare luft med rörelse åt sydost, och den väntas dominera över Sverige under torsdagsdygnet innan mildare luft ser ut att föras in här från sydväst på fredag. Och redan onsdag eftermiddag utrymme för lite sol på flera håll, varvat med en del moln, och till kvällen ökande molnighet särskilt här i söder. Efterhand lokalt dimma och duggregn. Över fjälltrakterna byar utav både regn och snö samt blåst på fjället upp till mycket hård vind omkring väst, och varningar är utfärdade, och öster därom friska till hårda vindbyar. Natt mot torsdag och torsdag morgon så börjar det lätta här i söder från nordväst, och fram på dagen då allmänt klart till halvklart med tidvis en del sol, fortsatt då varvat med en del moln. Och över fjälltrakterna också lokalt här strax öster därom snöbyar i södra delarna här, även regnskurar, och fortsatt blåsigt här då på fjället, hård eller mycket hård vind, och längst i norr så kan det kortvarigt röra sig om stormstyrka. Och öster därom då tidvis hårda vindbyar på flera håll. På fredag så väntas i södra halvan utav landet varierande molnighet med främst Götaland delvis mycket moln och lokalt dimma, och längre norrut mer utrymme för sol efter att lite regn väntas passera österut här under natten mot fredag. I norr så rör sig ett mindre nederbördsområde åt nordost, och på en del håll då tidvis regn. Allra längst i norr här snöfall som helt eller delvis övergår i regn. Och fortsatt rätt så blåsigt här, även om det i nuläget ser ut som att vinden ändå börjar att avta på fredag.